Welcome to a new video. Jag ska vara så hemskt grej. För de 332 prenumeranter. Men när ni ger mig 500 prenumeranter, var lite till, kommer jag göra en video där jag spelar FNAF Security Breach. Nu ska jag också testa den här på en. Smaka. Nej. Oh, men det luktar gott. Så kommer jag under 500 prenumeranter. Så security breach. Glöm inte bort att prenumerera på den här kanalen. Och inte ge mig så kommer det hem. Det var typ dagens video. Så hej då. Och tjena.